Hej! Välkommen hem till mig. Idag ska vi prata om table scalping. Det är ett fenomen som jag tänker är så här, att det kommer naturligt att i den här tiden när vi har levt i med den här pandemin där vi har varit begränsade för hur mycket vi har kunnat vara ute och träffas och hur många vi har kunnat träffas. Nu förhoppningsvis är väl vi väl lite igenom det, men den här table scalping är den här grejen med att dekorera bordet, lägga väldigt mycket energi på sin dukning och på det man liksom serverar sin mat på. Så idag har vi gjort en dukning hemma hos mig och jag har valt ett porslin som vi har hos oss som heter Pottery Joe. Det är ett grönt porslin som också finns i flera olika färger. Helt fantastiskt porslin gjort i Portugal. Och jag tänker så här att det är viktigt att tänka att det man har går att komplettera med saker. Att man liksom tänker att ja, men jag vill göra någonting extra, att man kanske då kan lägga till istället för att behöva köpa allting nytt, att man köper till en till exempel en mönstrad tallrik till sitt rena enfärgade porslin. Att det skapar någonting väldigt. Liksom, det händer väldigt mycket med dukningen genom att lägga till det. Likaså med textilier som gör jättemycket. Man ser den här fantastiska duken från Bungalow. Den tänker jag också är så här, ja, men den i sig är väldigt uttrycksfull. Och sen tänker jag på en grej till och det är det här att ha en centerpiece. I det här fallet har ju vi, eller jag, då valt att ha en. Vi måste nästan filma lite närmare här, för den här är helt fantastisk. En vas som är väldigt dekorerad. Titta på den här lilla godingen. Den är så himla söt och fin så att jag nästan. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Den är liksom. Jag tänker så här. Tänk att man bjuder hem sina vänner och så sitter man och så har man den här i mitten. Det blir en snackis bara det. Och sen så fylla på den med allt gött man kan hitta hos floristen. Det är bara att mixa och blanda. Nu ska vi se så att det inte börjar brinna. Mixa och blanda precis som man känner för. Jag tycker att man ska. Alltså det är klart att man vill få ihop en helhet, men man ska också våga testa lite olika saker och inte vara så blyg för att mixa ihop saker som man kanske tänker så här, nej men kan det här verkligen gå ihop? Testa! Det kanske är så att det liksom blir en jättehärlig mix. Samma som jag har gjort här med ljuslyktorna. Jag tänker att vi går in i en mörkare period i en mörkare tid där det mysiga är att man bara tänder massa ljus, man äter massa goda grytor och man liksom verkligen tar tillvara på det som skapas av att mörkret kommer. Att man då har liksom både det här med att jobba i olika höjder. Här har vi en ljusstake från Hey och så har vi våra Roomers ljusstakar. Att man får de här. Att ljusen liksom kommer i olika nivåer på bordet, vilket tycker jag är jättefint. Och även att man, nu har jag i det här fallet använt den här som vas, men det är ju en ljuslykta från Itala som man liksom också kan använda för att få de här låga blomdelarna som vet du det, jag tycker är så himla fint att göra. Att man har en centerpiece i mitten av bordet och sen plockar man upp den ut på bordet. Nu har jag liksom beroende på hur många kuvert man ska duka för, men att man kan sprida ut och lika så med ljusen. Och här kan man ju också då använda sig av ljuslyktor för att få ljus liksom nära bordet. Nu är vi på lunchshopping så att det är ju ljust ute, men om det hade varit kväll så hade det också kunnat vara fint att få ljuskällor närmare dukningen eller närmare liksom bordet. Men också det här tycker jag är viktigt att man tänker på, det där med att dela upp blommorna så att man liksom inte. Man inte tappar helheten på bordet, att man får med sig hela liksom många delar så att det inte känns som att allting är bara centrerat till en del. Jag tänker också på glas. Det tycker jag är jätteroligt. Jag tycker att det är väldigt fint att få in lite olika typer av glas i en och samma dukning. Nu kommer jag tar bort lite de här besticken, men de ska vi också prata mer om sen för de är fantastiska. Men jag tar bort dem och så fokuserar vi lite på glasen. Och i det här fallet så har vi har ett glas från Riedel. Det är vinum champagneglas och det tycker jag är ett otroligt vackert.
bubbel av alla dess olika sorter, både alkoholfritt och om man nu föredrar alkohol. Den tycker jag är jättevacker och jag tycker det är väldigt fint att kombinera med färgat glas. Att man har någonting som liksom också säger någonting i, liksom, i sitt uttryck. Och det kan ju vara, jag menar, detta kan du ha både som ett vattenglas eller ett vinglas, men att man har mixen tillsammans så att man får det här väldigt olika uttrycken. Sen tycker jag att det är väldigt fint att få in lite vintageglas. Som man, antingen sånt som man har hemma eller så har ju vi också en del av vintage där man hittar otroligt vackra glas. Det tycker jag också är väldigt fint att få ihop. Och att man har olika glas framme när man dukar för, att, för olika sorters dryck redan från början. Att man skapar det liksom uttrycket direkt. Att man inte plockar fram glasen ut efter det man dricker utan att de står på plats. Jag tänker också på det här med att om man inte har... Om man inte har, man har ett enfärgat porslin, att det här med att lägga till en liten del. Och då har jag tagit med mig, nu måste jag visa, nu ska vi se. Den här från Spode, en kopp med ett fat som är helt, alltså titta på den här. Den är helt otrolig. Den är så vacker. Och jag tänker att den också kan vara fin. Man tänker sig att det här inte är en middag, utan man tänker sig att det här är en vad skulle det kunna vara, en tebjudning. Eller liksom en brunch eller något, att man kombinerar sin tallrik med tekoppen och får liksom det här uttrycket. Det är också otroligt vackert. Och sen har vi ju det här enkla. Nu har jag valt en enfärgad servett för att jag tänker att man skulle kunna tänka sig att göra den, vika den på massa olika sätt. Nu tänker jag på en sak också. Att vi har ju det här, nu får man ju 25% på allting för det dukade bordet om man skriver live 25. Är det så? Rabattkoden? Ja, precis. Och då får man en rabatt som gäller på varor som inte redan är nedsatta. Den tycker jag ni ska använda också. Nej, men, och tillbaka till det här med servetter. Att där kan man ju också, jag tänker att investeringen i att köpa en duk som är mönstrad är kanske då större än att investera i en mönstrad servett eller något tygstycke som liksom man kan använda till sin dukning. Nu har jag ju valt att tvärtom här. Här har jag ju mönstrade duken och har valt den här enfärgade servetten. Men att man också kan jobba med den lite som jag har gjort här. Att man kan skapa liksom mycket olika uttryck beroende på hur man väljer att vika servetten. Och det finns ju en uppsjö av sådana som kanske är duktigare än vad jag är på det. Men att man liksom kan använda servetten och få in den här textila känslan på väldigt många olika sätt. Och jag är ju också en fan av att lägga till blomster i dukningen, på liksom få in den på flera sätt, och då kan man också använda sig av till exempel, du vet, att man lägger tallrik, vi säger att man har så här och så lägger man sin servett, och då kan man också använda sig av liksom bara vara ganska hård mot blommorna så här. Man kan bryta av en liten och lägga tillsammans med, då får man ut väldigt mycket av varje blomma också. Vänta lite, ska vi se, nu vekar den lite slarvigt, jag måste göra om det. Ja. Jag undrar hur man ska tänka kring blommor på bordet. Det är väl lite inne på det vi pratar om nu. Ja, men precis. Vi funderar på lite det hur man ska liksom tänka kring blommor. Men jag tycker att man ska tänka väldigt mycket på säsong. Vad är det som finns nu? Man ska också tänka på det som finns vilt ute. Att man kan plocka in små kvistar som nypon. Och så, det har jag satt i här. Att man liksom kan få med sig sådana delar som finns naturligt och som är, liksom, är i säsong så att säga. Och sen så tycker jag att man ska tänka att man ska ta det man tycker om. Att man inte ska vara så himla liksom, jag tycker vi ska ta bort lite regler om hur saker ska vara. Utan mer bara, jag tycker att det här är fint och det kanske räcker. Alltså man behöver inte förhålla sig alltid till vad som är rätt och fel. Utan skapa ditt egna rätt och fel, så tror jag att man kommer väldigt långt. Speciellt med den här typen av dukning som är faktiskt, den är ju superfri. Den är, där man ska väl leva ut sig själv. Man ska ju göra det man tycker är vackert. Och sen så tycker jag att man ska tänka att man liksom, som den här hortensian, den har jag ju plockat ner, det var ju en på en skälk som jag har plockat ner till massa olika, men båda då är att jag kan ha den så här. Ska vi filma där lite närmare bara, men det är som att man kan ha den liksom liggande tillsammans med servetten på varje kuvert, vilket blir jättevackert. Eller att man då kan ha den som de här små buketterna utspritt, och att man också skulle kunna haft liksom en del av den kvar i buketten. Så tycker jag. Och sen så tycker jag att man ska tänka på det där med att vaser, det finns
så otroligt mycket vaser och det är så himla kul. För att det liksom är, det går att skapa otroliga saker och vasen i sig, man kan ju också tänka så här. Ska det vara en uttrycksfull vas eller ska det vara en vas som inte säger så mycket för jag vill bara att blommorna, då tänker jag mer det här att man liksom sätter kanske blomman i ett, här har jag väl satt den i ett, nu ramlar den isär där lite, men jag satt den i ett vintageglas där. Bara så där enkelt liksom, använt det jag hade för att blommorna skulle få vatten. Eller så kan man ju tänka sig att man går på något sån här, liksom en jag brukar kalla det typ någon centerpiece liksom, som blir ett väldigt, väldigt uppmärksammat liksom. Mycket fokus på vasen. Så det tänker jag är lite olika. Och att man då ska förhålla sig kanske till vad... Jag tycker att man ska förhålla sig till vad man tycker om för blommor. Jag tycker att det är det viktiga. Och lite vad som är i säsong. Så tycker jag. Och sen så tänker jag på det här... Just det var det vi skulle prata om. De här fantastiska besticken. Kom, visa de här. Det här är från Sabre. Och de är... Jag tycker att de är helt otroliga. Nu har jag de svarta, men de finns i flera olika färger. Någon blå, grön och någon burgund som är jättefina. De här är verkligen... de här tycker jag är helt fantastiska. Det är en fin tyngd och det är en fin... Liksom, att få in den här... Att jobba med färgade bestick är också någonting att förgylla sin dukning med. Att man kan ganska enkelt... Liksom, byta ut om man då vill ha liksom ett vardagsbestick som oftast kanske inte då har den här liksom färgade handtaget utan att man då istället har liksom enkla och sen så till fest att man lägger till det. Det tycker jag gör jättestor skillnad. Och sen så tänker jag på... Ja, sen tänker jag på det här. Nu tog jag inte med mig så många men jag har den här kimchi-karaffen som är... har blivit superpopulär hos oss och den tänker jag är så himla vacker. Den finns ju också i massa olika storlekar och färger och lite olika uttryck. Och den tänker jag, nu tog jag den lilla och jag tog inte så många med mig, men om jag hade haft många så hade jag ställt ut dem. Vi säger att vi hade varit 12 personer här, så då hade jag ställt ut en liten karaff på flera ställen istället för att sätta en stor, så att man måste så här, kan du skicka vatten och så måste man liksom hålla på och skicka över. Det tycker jag är så himla fint att ha liksom. Och det tycker jag gäller typ salt och smör och sånt där också, att man tänker på att man kan göra det mindre så att man har liksom, att man kanske delar på det 2 eller 4 stycken och så att man liksom får uppdelat och att man också får det uttrycket över hela bordet så att man liksom inte behöver fokusera på att ha det i ena ändan eller så vidare. Det tycker jag är en bra grej. Och sen tillbaka till det här som är så himla liksom, populärt just nu med alla de här färgade ljusen. Och där tycker jag att man ska gå på ett... Hilke har ju fantastiska ljus, herrgårdsljus som liksom brinner väldigt länge och som inte droppar. Och som är väldigt vackra i sin stöpta form. Det tycker jag är också... Sen är det ljus från Hay också. De är ju lite glansigare och de är också väldigt vackra. Men att få den där mixen av... Att plocka upp färger ifrån blommorna till exempel. Eller välja liksom porslinet eller vad det är, hur man vill nu fokusera. Men att man får lite olika ljus, olika färger på ljusen tycker jag är jättevackert. Och då kanske man ska hålla sig till, här har jag väl 4 olika färger. Att man liksom upprepar och det kan man väl också tänka lite att det blir lite som rapporter på bordet. Att man har det jag har på den här rutan om 4, det har jag på den här rutan om 4. Så att det blir liksom en repetition av... sättet man dukar på. Det tänker jag faktiskt är en väldigt bra tumregel. Den kanske jag kom på nu, men den är ju väldigt smart. Och sen så tänker jag på men det där med ljuslyktorna, det pratade vi om att man också kan använda lite det där med att man ska ta lite det man har. Alltså att man inte behöver liksom en ljuslykta behöver inte vara en ljuslykta. Det kan lika gärna vara en liten vas liksom. Så att man tänker att men då måste jag gå och köpa 10 nya vaser utan liksom ta lite av det ni har hemma och mixa upp med lite sånt om man vill lägga till någonting. Och sen att man liksom väljer ut sitt porslin och att man adderar då liksom kanske bara en assiett eller någon textil som liksom får göra jobbet på något sätt. Och jag tänker att de här kan man servetterna, det kanske man också... Nu är det klart, va? Ska vi sluta nu? Gud, jag är helt inne i det här. Men hörni, nu är tiden slut. Jag hinner inte säga mer. Hoppas att vi ses igen och tack för att ni tittade. Hej då!